Jag heter Lia Boysen och spelar Katrina i Kejsaren av Portugalien. Nej, men hon är ju en väldigt fattig kvinna som har jobbat som mjölkerska och vuxit upp i väldigt fattigdom. Det är ju en skildring också av hur det livet är lite. Och så plötsligt får det vackraste som... De är ju gamla, Katrina och Jan, när de får sin dotter. Som de aldrig trodde att de skulle få några barn. Och det visar sig bli det största, vackraste som har hänt dem. Det är en föreställning som alla åldrar kan se. Det saknar man, tycker jag. En riktigt stark historia som gör en... För Selma Lagerlöfs historia gör mig starkare som människa. Och jag tycker att det är en sån historia. Trots att det är 100 år sedan den skrevs så är den aktuell på... Jag kan känna igen massor. Och just den här uppsättningen, för att den förhoppningsvis blir så gripande och så komisk och rörande som jag tror. Nu kommer vi åka runt i 40 olika städer och jag hoppas verkligen att ni kommer och tittar på vår Kejsaren av Portugalien.